Det är som en radar, man ser på varandras kroppar. Den här har gjort fängelsestraff. Man hör lite till den tuffa, vilda världen. Ja, jag har en koktatuering här. Jag gjorde en ros här, mitt första fängelsestraff 1983. Då tänkte jag vill också ha en tatuering. Och då tar man en penna, sen tar man ett par nålar och lite sytråd och lindar ihop det där väldigt. Sen bränner man lite med en tändare för att sterilisera dem och så doppar man i bläck. Och sen börjar man att trycka in dem i huden så. Varför gjorde du en tatuering då? Jag kände mig tillfredsställd med det och kände samhörighet med grabbarna som hade mycket tatueringar. På fängelset alltså. Så att ett minne för livet. Hej! Hej! Det är du som är Doc Forest. Ja, det stämmer. Välkommen. Tack! Det som är gemensamt för alla, att tatueringar hänger ihop med smärta. Och ju större tatuering, ju mer har man tålt. Alltså, det får man väldigt mycket respekt för. Och sen kan det ju då vara om man gör motiv då som är för mycket förknippat med döden, dödskallar och så vidare. Så är det klart att folk blir på sin vakt och tänker, vad är det där för hemsk människa? Yes. Ja, det här är ganska typiskt för kåktatueringar då. Och det är de här enklare motiven då. Kors, hjärtan, en dolk och något liknande. Här var någon som var törstig. Han tatuerade en skål på benet och några nubbglas. Det fanns ju något man kallar för kåkband till exempel. Det var ett band över handleden med ett zigzagmönster. Så gjorde man de övre rutorna i zigzaget svarta för varje år man hade sett in det till exempel. Det fanns lite sådana där koder då. Många tatuerade in mor nästan det första de gjorde. Så det var väldigt många när man längtade hem till morsan. Men ser kåktatueringar ut så här idag också? Nej, idag kan man väl säga att kåktatueringar är nog lite bättre gjorda idag eftersom man har bättre förebilder. Alltså. Det här är ju exempel från 70-talet och 80-talet en del. Men det stöter man inte på så mycket längre. Men idag är det mer avancerat, alltså även på fängelse. Så många har ju tillgång till maskiner och så vidare. Det är bland annat i USA. Man tog en bandspelarmotor, en sån här liten Walkman-motor och så gjorde man ordning den. Och sen en bläckpenna, sen en gitarrsträng eller någonting som man försökte slipa. Men är det lika populärt idag bland kriminella då, eftersom var och varannan är tatuerad idag? Säkert så är det. Det tror jag absolut att det är. Det finns ju det här med gängtillhörighet idag. Idag är det något helt annat än när jag växte upp. De ryska kriminella har ju vissa koder då, som gör vilka som är ledare och så vidare. Så där finns det ju en motivsystem kan man säga. Och där måste man förtjäna sina vissa tatueringar. Så att det inte bara går att göra ett, utan det ska man ha teknik för. Då har vi vårt signalement och fotoregister precis här inne i arkivet. Och i de här underlagen då så skriver man ju in då personens signalement. För det kan ju komma ärende då målsägare eller vittne har sett en person med en speciell tatuering till exempel eller speciellt kännetecken då som man pekar ut som ja, att ha begått ett brott. Då kan vi alltså söka då på olika kännetecken då, signalement och där är ju tatueringar väldigt bra att ha. Och här är då tatueringarna beskrivna. Stor tatuering, höger arm med polynesiska tecken. På bröstet är det en ansiktsbild. Här beskriver då polisen den misstänktes tatueringar, men fotar man inte av tatueringen? Ja, det vi egentligen hoppas på att få det är fullt ut digitalt register med ansiktsigenkänning, facial recognition. Och även då för tatueringar och ett system där man kan fotografera digitalt och bilder och så på kännetecken och sen blir de sökbara precis som fingeravtryck. Har polisen fått fast någon gärningsman med hjälp av uppgifter om tatueringar? Ja, det vill jag nog säga att det har förekommit fall med det. Och är du säker på att du vill ha det här nu? Jag vet ju, min mamma ringde faktiskt innan jag stack hit och sa att vad du än gör, kom inte härifrån med en tatuering. Det är för sent nu.